Träff! Träff! Fy fan, jag sköt hål. Han låg den så clear. Blev det hål? Nej. Vart den lite stålat den? Trä! Trä! Träff! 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 Och träff! Bra! Bra jobbat! Vad kan jag se nu då? Stand by! Fire! Träff! Lägg på lite mer vind! Träff! Kom upp 02. Träff. Ingen observation. Lite mer vind. Eller min, ja, kör samma. Ingen obs, du ligger till vänster. Är det tomt? Ja. Stabilt skytte, Erik. Bra. Det är så jävla svårt att se när de börjar krypa över plåtkanten till vänster. Ja, bra. Vad vart? Vart det? Fyra. Bra. Ja, alltså det är inte många som har varit överlyckade. Nej, men det trodde jag hade det när jag satte första. Ja, det är fan. Jag måste kolla. Det är du den andra, ja, kan jag säga. Var det på avstånd? Men det var väl nära kant. Plåt vänster, strax under precis. Ingen obs. Träff. Träff! Jag ska bara tävla mot honom. Du sa det. Han kommer att stå på pallen. Gärna. Han har bara tappat tre hit. Träff!
Träff! Bra jobbat! Bra jobbat! Såg inget! Siktar hög, högt upp höger lite grann. Ja. Du är högt, tror jag. Två plåtar högt nästan, tror jag. Två plåtar? Ja. Jag såg inget. Så det var en mil till höger, så kom vänster. Var en mil höger? En mil vänster! Kom en mil vänster! Där är tid. Såg inget. Låt den fortsätta. Ja, skjut dem sista. Inget. Nej. Jag tror man så man skulle kunna tracea. Ja. Jag fattar inte att det var så jävla. Ingenting. Andersson ligger ju långt kom. Satana, förkele. Ja, det är fan märkligt att det är lite sjukt att det man liksom inte ens ser trace på den här. Men jag har alltså gör du plåta av och skicka. Ja. Rätt. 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 Center.